Ja. Ja, skulle jag ta kort. Ja, möjligen att jag försöker mig på en sån här. Nej, kaffe. Nu kan du vara här inne. Pappa är snart färdig. Ska du ta på penna eller? Nej, jag skulle få ta på jacket. Nej. Nej, hej du Kasper, försök inte. Snälla, kom hit bara. Snälla. Ja, herregud, det var ju inte med den här. Mm. Men det kan vi ta på Gustav i hörnet. Var det inte som det är? Nej.